Igår nåddes vi av beskedet att Claes Ingesson förlorat kampen mot sin blodcancer. Och vi ska ägna några minuter här åt att minnas Claes Ingesson. Det ska vi göra, och vi börjar med att titta på en liten episod. Vår kollega Jesper Börjesson träffade ju Claes Ingesson i våras och frågade honom då hur hans sjukdom påverkat både hans liv och hans klubb Elfsborg. Och då svarade Claes så här. Jag tror att det har ändrat deras sätt att se på att det kan gå fort, va? Det kan hända vem som helst, så ta vara på det du har nu. Och det är väl det som jag har lärt mig mest, att man tycker liksom, jag har ju tränat hela livet, gjort allting man ska göra för att ha ett sunt liv då. Alltså pang puff, så är man mitt i helvetet liksom. Så där tror jag att jag kanske får dem till att tänka lite annorlunda, just det här med att när man är väl på plan, och det här är, vi älskar ju det här, ta vara på det då. Gå inte bara ut och avverka en träning, utan gör det bästa av det. Hur långt in i framtiden vågar du se, eller hur lång tid har du lärt dig att planera ditt liv så att säga? Eller ditt och din familj? Jag tänker inte så längre. Förut gjorde man ju det. Förut så låg man ju antingen i det förflutna eller i framtiden. Nu ligger jag dag för dag liksom. Så länge jag mår bra så, ja, så rullar det på. Tänker egentligen inte längre än nästa match, höll jag på att säga. Så det är en vecka framöver. Man planerar träningar ihop med... vi är ju fyra stycken då. Så, det är ett fantastiskt liv. Så här skulle man ju levt förut. Så det är inte bara skit med cancern. Alltså. Jag har ju lärt mig att leva på ett helt annorlunda sätt. Och det är ju fan att det ska behöva bli så allvarligt för att man ska fatta det här. Claes Ingesson lämnade sitt tränaruppdrag för några veckor sedan. Då visste man inte riktigt att det var så illa ställt. Nej. När träffade du honom senast, Patrik Ekholm? Ja, det var i samband med några matcher i under säsongen i Elfsborg. Så träffade jag honom, väldigt mycket i höstas och genom journalistkarriären ganska mycket, får jag ändå säga. Både samma med landskamper och med hans spelarkarriär i olika länder. Han beskrivs ju som en särdeles kämpe och någon med ett humör som verkligen skiljer sig från andra. Kan du hålla med om det? Ja, det är definitivt på alla sätt och vis. Och kanske framförallt med ett stort hjärta och en brutal ärlighet gentemot alla frågor som han fick och gentemot sin omgivning och sådär. Så att absolut, han var ju verkligen en symbol för viljestyrka och livsglädje och någon sorts urkraft som han förmedlade till unga spelare och ledare hela vägen fram till sin död. Alltså det var ju bara några dagar innan som han hoppade av det där jobbet och när han förstod att det var slut. Han var på något sätt symbolen för en typ, kanske inte den mest talangfulla, men jädrar med den som kämpar. Mm. Och fick då med sig andra också på att kämpa. Ja, det har man förstått. Det räcker att stoppa näsan i sociala medier här de senaste timmarna, så har vi förstått från allt och alla som hade haft med honom att göra som spelare och även som ledare och människa, skulle jag vilja säga, att han var den som kunde dra med sig andra och som, tycker jag också, när jag träffade honom flera gånger och alltid pratade om alla andra istället för om sig själv. Men det är ju väldigt otacksam spelartyp på det sättet, därför att det är inte de där man strålkastar ljuset lyser som starkast. Nej. Eller? Pratade han om det någon gång? Nej, inte riktigt. Det tog nog också dessutom tid för många klubbar att inse hans storhet. Bologna och Bari var han bra i, men Sheffield Wednesday till exempel, som var ett sämre lag. Där tyckte man inte att det var särskilt mycket att ha. Då skickade man hem honom ganska tidigt. PSV Eindhoven likadant. Tyckte det ganska bra i Michelin. Mm. Nej, jag måste säga att av alla hjältar som man träffar, och man pratar ofta som hjältar i det här jobbet, och de som är snabbast och störst och bäst och starkast och så är det här den enda stora sanna hjälten för mig på något vis. Som alltid brydde sig om alla andra och som alltid tänkte på att laget skulle vara det viktigaste och sådär. Så och sen som människa, ja, pratade han någonsin om att han fick en fråga om att han hade ont eller att han var sjuk? Nej, han gjorde aldrig det. Nej, han gjorde inte det. Vi har med oss Kenneth Andersson, en annan av våra hjältar från 94, på telefon. God morgon, Kenneth. God morgon, god morgon. Om vi börjar med att prata lite grann om Claes som fotbollsspelare. Hyllades han efter förtjänst, tycker du, som bollspelare? Jag är lite svårt att se på den biten. För att
den kommer ju inifrån oss fotbollsspelare oftast, hur vi tycker och sådär. Och det tycker jag absolut han blev hyllad som han skulle. Men det vet ju att utifrån kanske inte blev precis på samma sätt. Jag vet att efter VM 94 hade han väldigt svårt att bara kolla på bilder från VM 94. En lång tid efteråt innan han förstod själv att vänta nu, de som är viktiga, det var mina lagkamrater och... Och de närmsta runt omkring, de förstod vilken nytta och hur mycket han gjorde för laget. Så att, både och, kan man säga. Mm. Vad betydde han för dig personligen? Ja, det är ju jättesvårt att säga. Jag menar, vi har ju både delat rum och sen inte bara där. Inte bara delat rum och varit i samma klubb väldigt mycket. Utan vi var väldigt, väldigt bra kompis från första början vi träffades. Vilket var när vi var 19-20 år ursätt. Och sen har vi ju spelat i samma klubbar i Göteborg och i Mechelen och i Bari och Bologna och sen naturligtvis en A-lagskarriär i landslaget tillsammans och utav de här alla åren så har vi delat rum inför matcher och på läger så där otroligt mycket och naturligtvis snackat extremt mycket och format varandra väldigt mycket också. Så han betyder otroligt mycket. Även om efter karriären så hördes vi inte av mer än några gånger per år. Och det var väl ganska typiskt också. Men det var på där vi lämnade senast. Och det var inga krusiduller någon gång. Utan det var snack om hjärtliga och nära saker. Vi läste det fina som du skrev till Claes igår. Då beskrev du bland annat den här kontakten och mycket annat också. Vad har du fått för reaktioner på det du skrev? Ja, det var väl... Ja, de har varit extrema. Helt sjukt vad folk bryr sig om Claes och vill läsa ord om Claes och kanske... Det kanske blir starkt när det är en gammal kompis som skriver också naturligtvis, men ja. Det var väl mera på något sätt egen terapi igår. Jag försökte bryta mitt tillstånd på något sätt. Men det var skönt att få ur sig. Det var jätteskönt. Vad tycker du då? Vilket arv ska vi ta med oss lite till mans ifrån Claes Ingesson? Ja, vet inte. Det första spontant kommer upp det är ju det här att inte gnälla så mycket. Men jag tycker mera också om man tänker efter så är det den här värmen som han delade med sig. Han, jag tror han kände sig väldigt obekväm om inte han fick hela gruppen i närheten i rummet eller där man var. Om inte han fick hela den gruppen att må bra så blev han själv obekväm. Så att, det var därför han jobbade väldigt mycket med det helt enkelt. Han tog med allt och alla och han... Peppa gärna de yngre och de som kanske kände sig lite osäkra också och slog gärna ner på de som var uppstudsiga också för den delen. Det fanns mycket styrka i klubben som man kan ta med sig. Det kan hålla på hela dagen och det tar programmet slut. Ja, tack snälla Kenneth Andersson för att du delar med dig av dina tankar och minnen. Och vi skickar förstås också våra tankar till Claes Ingessons familj. Ja, och vi fångar upp Claes egna ord där också, att det är viktigt att leva i nuet. Och det är ju fan att det ska behöva hända något sånt för att man ska lära sig det. Det är inte så vanligt i idrottsvärlden där att man lever i nuet och njuter av stunden. Nej, när jag och Olof Lund träffade Claes här strax efter att han hade gjort stamcellsbytet så sa han just det till oss flera gånger. Både under och efter intervjun. Grabbar, lev i nuet. Mm. Man fick en känsla hela tiden av att han visste att det handlade kanske då om månader och år. Nu på slutet när man hade sms-kontakt på honom så stod man att det handlade om dagar. Och så. Han var lika stark ändå och brydde sig inte så mycket om det utan tänkte på någonting annat. Låt oss minnas honom med värme. Det tycker jag absolut vi ska göra. Tack Patrik. Mm.